Ja, nu är det dags för särskjutning här. Nu har vi Hasse, Sonny, Joe, Thomas, Martin och Lennart och... Ja, jag ser inte riktigt vilka som är. Han gick skjutledaren också, men han dök när jag tog på här. Färdiga! Skytt nummer 1. 1. 1. Plus 1. Källa. 1 plus 1. Plus 1. 1. Plus 1. 1. Plus 1. 1. Plus 1. 1. 6 i 6. Göran, Kjell har här. Ska bara vända på papper. De sitter ihop. Tvåan. Där. Finns det lapp. Tvåan. 1 plus 1. 1 plus 1. 0. 0. Plus 1. Plus 1. 1. Plus 0. 4 i 4. Trean. 1 plus 1. 1 plus 1. 1 plus 1. 1 plus 1. 0 plus 1. 0 plus 1. 5 i 5. Trean. 1 plus 1. 1 plus 1. 1 plus 1. 1 plus 1. 0 plus 1. 0 plus 1. 5 i 5. Skytt nummer 5. 1 plus 1. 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 6 i 6. Sjuan. Nej, sexan. 0 plus 1. 0 plus 1. 1 plus 1. 1 plus 1. 1 plus 1. 1 plus 1. 5 i 5. Eller egentligen är det 10 poäng. Ja, du räknar väl och tar poäng. Ja, det är poäng. Ja. Det är vitt emellan sig härifrån. Noll plus noll. Noll plus noll. Ett plus ett. Ett plus ett. Ett plus ett. Ett plus ett. Fyra, fyra. Eller åtta poäng. Och skjut nummer 8. Ett plus ett. Ett, ett. Ett plus ett. Ett, ett. Noll plus ett. Noll, ett. Fem i fem. Fanns ingen fler. Skytt 1, 12 poäng. Skytt 2, 8 poäng. Skytt 3, 10 poäng. Skytt 4, 10 poäng. Skytt 5, 12 poäng. Skytt 6, 10 poäng. Skytt 7, 8 poäng. Och skytt 8, 10 poäng. Samma förutsättningar med skillnad för att vi skjuter med stödhand den här gången. Ordna för skjutning, ladda.
Alla klara! 10 sekunder kvar! Färdiga! Ett plus noll. 1-0. 1+1. 1-1. Det är alltså 5, 10 poäng. Totalt 22 poäng. Skytt nummer 2. 1+1. 1-1. 1+1. 1-1. 0+1. 0+1. Det är 18 poäng. Nummer 3. 1+1. 1-1. 0+0. 0-0. 0+0. 0-0. Det är 2, 4 plus 14 poäng. Skytt nummer 4. 1+1. 1-1. 1+1. 1-1. 1+1. 1-1. 22 poäng. Femman. 1+1. 1+1. 1+1. 1+1. 1+1. 1+1. 66. 24 poäng. Sam. 1+0. 1-0. 1+1. 1-1. 1+1. 1-1. 5 i 5. 20 poäng. Ja. Skjut nummer 7. 1+1. 1-1. 1+1. 1-1. 1+1. 1-1. 20 poäng. Skjut nummer 8. 1+1. 1-1. 1+1. 1-1. 0+1. 0+1. 5 i 5. 20 poäng. Vi har en segrare. Det är på 24 poäng. Martin Frey Sävsjö. Fortsatt skjutning av medaljerna. Hans Granat, 22 poäng. Thomas Hemmeläinen, 22 poäng. Färdiga! Nu är det klart. Hans Granat. Skjut nummer 1. Skjut nummer 1. 1+1. 1-1. 1+0. 1-0. 1+1. 1-1. 10 poäng. Skjut nummer 4 då. Skjut nummer 4. 1+1. 1-1. 1+1. 1-1. 12 poäng. 2. Thomas Hemmeläinen. Och 3. Hans Granat. Det blir.